Men bordet her, det er jo laget av en arkitekt, og det er jo litt interessant. Det er Poul Kjærholm, ja. Og det er ikke særlig kjent bord. Altså, Poul Kjærholm hadde en forkærlighet for de her tidlige modernister, i hvert fall som Mies van der Rohe og Le Corbusier. Og for meg er Kjærholm jo meget skiller seg ut fra mange av de andre danske møbelarkitekter, som jo hadde en stor forkærlighet for træ og snedarbeidet. Og Kjærholm var jo meget mer sådan i de her funksjonalisters fodspor med det hårde metal og stålet og læderet. Hvorfor foretrækker de stålet som materiale? Enigt er det vel af nysgerrighed. Dansken Poul Kjærholm var ursprungligen møbelsnickare, men han övergav tidigt trä till förmån för stål, läder och glas. Han blev den danska möbelformgivare som la sig närmast funktionalismens industriella estetik. Kjærholm inspirerades av stora internationella formgivare som amerikanerna Ray och Charles Eames och tysken Mies van der Rohe. Många av Kjærholms möbler från 1950- och 60-talen är internationella klassiker idag. Han behandlade också metallen, stålet, som ett naturmaterial. Han jobbade med det på samma sätt. Ja. Ja. Och lägger mycket i detaljerna, för det är ju det enkla, men det ligger i detaljerna som man ser här. Ja. De utfräste linjerna som går i bordet. Ja. Men det är ju mycket mer, sånt ett bo här som jag ser det, är mycket mer stringent och funktionellt än många av de andra där kanske i högre grad vill skapa snickerera bordet. Man kan heller inte bara gå tillbaka och ta ett skrivbord från 50-talet som Wehner eller Arne Jacobsen eller Børge Mortensen lavede, fordi de lavede alle sammen skrivebord, men de er fandme nogle gamle skrumpler, for at sige det. Jeg synes ikke, de var ikke gode til at designe skrivebord, fordi det blev nogle arbejdspulter, som man sad virkelig dårligt ved, som man slet ikke kan bruge i dag, og derfor synes jeg, det er rigtig rart at se, at det område der, det bliver moderniseret i dag, det bliver udviklet. Ja. Der er man kreativ og innovativ omkring udviklingen af nye typer, som man siger tilfredsstiller behovet for os i dag.